Mörka jorden, vet du var vi är?
Jag är glad och lycklig. Det är fantastisk stämning inne i huset. Och det är naturligtvis när man gör ett uruppförande av ett verk, så då har man ju bara gjort det några gånger på repetition, och det är först på konsert som man verkligen lär känna stycket. Du känner den där exakta tajmingen, vad kan man ta en millimeter sekund till, och så blir det nästan gåshud ibland. Rolf skriver så vacker musik. Jag hyllar honom för det. Jag tror kanske att man kan bli lite förvånad om man har hört Rolfs instrumentalmusik och trumpetkonserten som han är så berömd för. Och det är rytmiskt och starkt, och sen plötsligt kommer detta urlyriska. Det tycker jag är väldigt, väldigt modigt. Man brukar inte sluta in i evigheten, som det här stycket bygger ju på två av Karin Borgs dikter, och den ena heter In i evigheten, och det är liksom bilden Rolf har. När jag går ut på den här höga tonen som bara dör ut, så ligger en låg baston som ska symbolisera att det går in i evigheten. Men många slutar ju så här med bravur och da-da-da. Och då är det väl lättare för folk att klappa ofta, men nu det kändes som de tittar om det. Ja, Martinsson, ja, han var här någonstans. Rolf, har du sett Rolf? Ja, men där är han. Kom Rolf. Och prata i min mikrofon så ingen tror att han tittar i dekolletet bara så. Dekolletage. På redig småländska var det, vet du. Tädde ihop så här då. Ja, ibland kanske jag blir, men Rolf, det här tror inte jag kommer låta bra i min röst. Och då säger han, jo men jag vet det, jag kommer få gåshud där, Lisa. Och då säger jag för det mesta okej. Okay. Jag brukar säga att jag får gåshud när hon går över G2. Bara tecken. Pianissimo. Ja. Att vara solist i ett nytt stycke som uruppförs när en konsertsal invigs, det är ju, för mig upplever jag det som ett väldigt stort ansvar. För det är en stor del av, eller i alla fall en del av hur Rolfs musik då blir mottagen. Det beror ju lite på hur jag uppför mig också. Om jag skulle få en groda i halsen så vore det kanske inte så bra. Varje repetition har varit ett stort steg framåt i att skulptera fram musiken. Mm. Och ikväll så finns det där som inte kan vara på repetitionen, nämligen närheten av publik. Och nu gäller det, och detta ögonblicket. Ja. Jag tycker du lyfte liksom upp det här sista som man inte kan nå på annat sätt än att ha konsert. Jag satt och rös igen över G2.